Hej, välkommen till en ny video. Den här videon är väldigt gammal. Den här spelade jag in i början på året men jag har inte fått upp den än. Anledningen till varför det har kommit lite videos är på grund av att jag har haft så stora problem med min dator. Det har varit så segt att redigera. Men nu har jag en ny dator och jag hoppas att det här ska fungera mycket bättre. Och jag hoppas att ni är beredda på flera videos framöver. Hej hörni. Här kommer ett litet överraskningspaket från Helihak. På Facebook så la de ut att man kunde köpa sådana här överraskningspaket. Det fanns kortpaket, mixmedia och lite blandat. Jag köpte då mixmedia-lådan. Och den kostade 1000 kronor. Och jag fick den här present kan man säga. Alltså från min familj. Så det blev den lådan i alla fall. Och jag vet inte alls vad som gömmer sig här i. Så vi får se. Men jag blir besviken eller glad. De flesta brukar ju passa mig. Så att jag tycker att det bara är spännande. Och den här köpte jag 12 december. Och nu är vi inne i januari. Så du förstår hur länge den här lådan har stått. Och jag öppnade den nu. Så att jag har inte ens varit och kikat in här. Så jag vet inte vad som gömmer sig här i. För att jag vill dela det med er direkt på YouTube. Som en liten, vad ska man säga, surprise box då. Det kan ju vara roligt när jag inte vet själv vad det är i. Här har vi massa plast. Oj, titta här. Vad har vi här för kul då? Så, då får vi se vad som gömmer sig här i. Först och främst så har vi Mary's Numbers Cutting Stencil. Okej, så någon här skär ut nummer då. Eller vad är det här för die? Cutting Stencil, det är ju en die. 0-9, 0-9. Ja, det är liksom en sifferdice. Som man kan ha då på till exempel ja men, på julklapparna kanske. Eller på, ja, man kan använda det till vad som helst egentligen. Så vi har lite dice där. Sen så har vi någonting från Studio Light. Då har vi Grunge Cutting and Embossing. Det är ju ganska läckert mönster ändå. Först såg det nästan ut som svampar tycker jag. Men det var liksom det här mönstret och sedan så de här svörlarna i mitten. Okej. Den har vi där. Och sen så har vi lite plusfärger. Och det tycker jag faktiskt är roligt för att jag har funderat på de här plusfärgerna. Om de är så bra som det sägs. Jag kör ju mycket Finnaberg-färger på mina mixmedia-tavlor och sådär. Men det kan vara roligt att prova lite billigare också. Och här har vi då plus color i ljus lila, vit och ljusrosa. Nej, ljusblå är den här. Jag tyckte den såg lila ut först. Den är ljusblå, vit och ljuslila. Tre stycken. Okej. Okay. Sen så har vi lite här. Här har vi liquid pearls från Ranger. Sån här har man ju sedan tidigare, men jag har inte den här färgen faktiskt. Så den var ju lite julig eller passar på alla hjärtans dag. Liquid pearls. Det blir liksom som en, vad ska man säga, dimensionell droppe. Liksom som man kan göra egna pärlor. Lite grann som Nuvo Drops är väl. Och sen så har vi från Nelly Choice, alltså Nelly Snellen. Så har vi Effect Snow. Och den har inte jag sedan tidigare. Jag har sett den här på nätet, men jag har ju inte köpt den någonting. Och det blir liksom, när man lägger på den här så blir det som en, jag vet inte om jag vill öppna den här förresten. Nej, vi låter den vara stängd. Ja, nej, vi låter den vara stängd för jag ska inte göra något sånt projekt nu. Men det blir liksom som lite upphöjt om jag fattar rätt. Jag vet inte om det är det här som man värmer på. Eller om det bara blir av sig själv. Jag får kolla upp det lite grann. Men det här är i alla fall Effect Snow så det är ju lite juligt. Vad har vi här idag? Här har vi Memory Planner. 2 Pigment Ink. Som är turkosa, eller turkos då, och beige ser ut som. Ska se om det står någonting. Det är från American Crafts i alla fall. Jag har inga ink från American Crafts så att de här kommer jag ju prova och se om det är någonting som är bra. Det är ju säkert. Men jag har ju så mycket inks så den här kommer jag förmodligen att sälja. Det tror jag. Men här har vi i alla fall den. Sen så har vi lite embossingpulver. Och då har vi Super Sparkle Green från Nelly. Också. Ja, väldigt fin färg. Ser ni? Glittrar i grönt. Passar ju på alla möjliga projekt. Jag har faktiskt inget embossingpulver tror jag från Nelly's Choice. Jag brukar ofta köpa Wows embossingpulver och lite så. Kanske Ranger och sådär.
Okej, vad har vi mer då? Här har vi en liten sån här plastform. Ska se vad det är. Det var något konstigt, eller det var något språk som jag inte riktigt kunde. Jag ser inte riktigt vad som står, men här har vi i alla fall som en dekoration då. Som jag antar att man kan lägga in lera eller modeling paste eller någonting sånt där i och göra så man får liksom som en sån här liten ram. Spännande. Har inget sånt. Och här så har vi, vad har vi här då? Det är ju naturligtvis en stämpel, men ja, det är en våg. Vi har en vågstämpel, helt enkelt. Det har jag inte heller sen tidigare, men det är nog ingenting som jag känner att jag skulle behöva, så jag tror att den kommer jag sälja. Och sen så har vi en rulle med dubbelsidig tape alltså. Och den kan vara rolig att använda. Det här är från Dixiecraft. Jag brukar ju ofta köpa från jag har glömt bort vad det heter, men jag har ju mina favoriter, bland annat från Lanfan och lite så. Men jag vill alltid gärna prova, för jag vill gärna prova och se om det är bra kvalitet, alltså så att det verkligen sitter. Då märker man ju liksom ganska tydligt om det är starkt. Och är det det, då är det ju toppen bra. För jag kan tänka mig att det här är lite billigare tejp. Men tejp är ju ganska billigt i sig faktiskt ändå. Den här är i alla fall en tejp från Dixiecraft. Ganska mycket på rullen också. Och sen så har vi lite sugrör. Här har vi från Dixiecraft också. Väldigt fina färger måste jag säga. Det är svart, det är lila, det är lite rosa och ljuslila också. Passar utmärkt på något lila alster. Vad har vi mer här då? Här har vi en 3D embossing folder från Dixiecraft som också är stjärnor. Jag tänker när jag pratar här så. Jag tänker innan jag pratar. Det är ju bra att jag gör det, Ida. Men här har vi i alla fall stjärnor. Och den var ganska läcker faktiskt. Jag har ju såna här små stjärnor i metalldekorationer. Men jag har ingen i någon 3D embossing folder. Det har jag inte. Och här ser man att det finns olika. Det finns en med lite mer mellanrum för att de är större. Och så finns det den här då där det är massa små. Sen så har vi en sån här canvas-tavla. Det kanske var lite tråkigt eftersom jag har massvis av de här. Jag brukar samla på mig såna här och köpa på dollarstore. För de kostar lite och ingenting. För de är faktiskt suveräna. Den här kostar ändå 35 kronor. Men på dollar tror jag de här små kostar 10 eller någonting. Men det är alltid bra om man ska göra mixmedia att man har någonting att jobba på. Så jag förstår ju tanken att det följer med kartongen. Sen har vi ännu en sån här tunnare canvaspanel. Och den är jag faktiskt jätteglad för att de här är jätteroliga att jobba på. Tycker jag när det är lite tunnare. Det blir lite som mindre projekt. Och sen så, det är nästan som att man jobbar på ett kort men ändå att det blir som en panel så att det blir en mixmedietavla. Jag har faktiskt inte den här storleken så att det var perfekt. Sen så har vi lite glitter. Vi har rött glitter här som är liksom som sprinkles. Det är liksom som tunna linjer. Hoppas ni ser där. Jag ser om jag kan öppna den eller om den är här kanske man ser bättre. Det var faktiskt jätteläckert måste jag säga. Jag har ju rött glitter men jag har inte i såna här, vad ska man säga, sprinklesform utan jag har liksom vanligt löst glitter. Så. Kan vi ställa där. Vad har vi mer här då? Här har vi lite grann från 13 Arts, eller 13 Arts. Här har vi Ajeda Shiny Powder, Luster Black och Gold Pearl. Jag har såna här sedan tidigare, inte den, men jag tror att jag har Gold Pearl. Och det fick jag tag på för flera år sedan, flera år sedan. Men jag använder det väldigt sällan. Men nu när jag går in och kollar mycket på Full Lime Grön och lite sånt där, när de gör olika saker så använder de ju 13 Arts. Så att det kan vara roligt att prova faktiskt. Som sagt, guldfärg tycker jag om och här har vi lite svart. Jag ska bara läsa på vad man använder, så det är ju pigmentpulver liksom, omslag. Så jag antar att det kanske blir liksom ungefär som Nuvos. Vad gör ni? Så. Men, vi fortsätter. Här har vi en Silk Clay Creamy. Den här har jag fått i, jag vet att jag har haft den här sedan tidigare men jag sålde den.
För att jag kände inte att jag behövde det. För att jag har så mycket lera och såna här grejer att jobba med. Men här har vi i alla fall någon sån här silklera. Jag vet inte var jag fick tag på den. Det var för något år sedan också. Men jag vet att jag har sålt en sån här. Så vi får se om det är någonting som jag är intresserad att prova. I och för sig så är det liksom 3D-dekoration paste. Just need the bag for 15 seconds before decorating. Drying time will vary from 2 to 24 hours. Så det kan ju vara bra om man har liksom en sån här silikonform som är inte så djup. Men det har väl inte jag, tror jag, än. Men vi får se vad jag gör av den. Vissa av de här grejerna kanske jag säljer för att jag känner att jag har något liknande eller sådär. Sedan så har vi Liquid Pearls som är då från Ranger. Och då har vi lite grön. Grön är väldigt sällan man använder ändå. Men det kan vara roligt kanske att ha liksom så små, små droppar. Jag vet, Ivy Green heter den i alla fall. Och sen så har vi någonting Cosmic Shimmer. Jag tycker det här ser ut som någon sminkprodukt. Här har vi i alla fall Opal Blaze Polish. Är det liksom som något vax eller? Dip your finger or sponge into the polish and apply in a circular motion to highlight details or cover an entire area. Precis, det här är ju vax. Som är då stängd kanske. Nej, det ser inte ut som att den ska vara det. Men den satt otroligt hårt. Jo, men den måste ju vara. Det måste ju vara någon förpackning. Eller? Den får jag öppna sen, tror jag visst. För att den ville inte öppna sig. Men det känns som att det är tejp här. Är det här ändå? Nej. Ja, där får jag lösa en annan gång. Det är i alla fall vax. Jag använder ju ofta Finnabergs vax. Jag får se om jag behåller det här eller om jag säljer det. Oj, oj, oj. Här kastar vi grejer. Sen så har vi en liten stämpel från Nelly Snellen. Och här har vi lite texture. Alltså som texturstökstämplar i bakgrunden. Det kan ju vara kaffefläckar, det kan vara liksom spots. Så det kan vara lite rolig faktiskt. Det ser inte mycket ut för världen, men om man har den på en artgenersida eller någonting sånt där så är det väldigt fint som stök i bakgrunden. Oh, här kommer lite akrylfärg från Prima. Finnaber. Jag älskar ju de här. Det är de här jag använder och Liquid Acrylics mest. Och här har vi i alla fall Metallic Fresh Orange. Den har inte jag som tidigare. Så det här blev jag jätteglad över. Vi ska inte öppna den för den är silad. Men som sagt, de här kostar ju 117 kronor så att de är rätt så dyra inköp. Så den vart jag jätteglad över. En liten orange färg på den. Och ännu en ser jag här. Och här har vi då Metallic Lime Peel. Väldigt grön och härlig färg ändå. Ser ni? Och den har jag inte sen tidigare heller. Jag har liksom en hel låda med såna här. Så det var jätteroligt att få de färgerna, måste jag säga. Och sen så har vi lite Multi-Purpose Gel Medium. Det här är väl liksom som lim. Det är från 13 Arts, eller 13 Arts säger man väl. Och det här har jag faktiskt velat prova. För jag såg på Fru Limegröns träff när de hade, så använde de det här och rekommenderade det. Så då tänkte jag, undrar om det är bra, för att jag använder ju ofta Finnabers. Men jag tänker till exempel till lite mindre projekt och sådär, kanske det här är perfekt. Så det kommer jag nog prova, det tror jag. Och sedan så har vi lite decorations i form av små, små, små stenar. Jag vet inte riktigt var det kommer ifrån. Det måste vara någonting som de har fyllt från någonting, tror jag. Men de här var superläckra. De är lite kopparfärgade. Nu kan vi se bättre så här kanske. Ser ni? Det är som kopparfärgat på de där. Perfekt på mina mixmediatavlor. Perfekt. Och sen så har vi lite mer. Vi har foam tape. Och det här är från... vet inte. Jeje-produkt. Jag vet inte riktigt vad den... Är det Jeje då? Jeje-produkt står det ju. Och det kan ju också vara bra i och för sig att prova och se om man tycker om den här. Alltså en liten bit och se vad man tycker om. Till exempel om man gör shakerkort så kan man använda det här.
Men jag har ju min favorit i foam tape. Så att frågan är om jag går över till någon ny. Annars så säljer jag den här, om det är så. Men den här är 2 mm, så den är rätt så bra för shakerkort och sådär. Spännande. Vad har vi här då? Här har vi någonting som vi ska altra, antagligen. Pencil holder. Okej, det är liksom, man ska ha pennor och penslar här i, det är väl tänkt. Och sen så kan man ju altra på den om man vill. Och det kan vara roligt faktiskt att göra något roligt projekt på den här och ge bort kanske till någon. Så då kan den ha sina penslar här. För jag har sån här förvaring redan för mina grejer. Men man kan ju annat här i också, om man vill. Okej. Och sen så har vi lite charms. Jag älskar charms. Vad har vi fått för charms här då? Här har vi fått lite blandat. Oj. Lite action här. Det var faktiskt lite roligt, för något sånt har jag inte sedan tidigare. Vi har en liten gitarr. Vi har en dinosaurie. Och den här noten var jättefin. Oj, nu ska jag försöka inte söla ner överallt och jag tappar bort dem. Sen så har vi lite lås, snöflinga, en fjäder. Jag tror att det är en fjäder, va? Och sen är det små, små babyfötter och så här till dopkort. Ja. Jag älskar charms. Samlar på mig charms. Så de var ändå roliga. Många av de här små fötterna och sånt där är mycket man har, men just det här, en del av dem var ju nya för mig, så att säga. Sen så har vi en embossing folder också från Hobby Solution. Den var väldigt fin, med liksom en trägren så här, och så är det 2 fåglar. Ja, kan ju göra något roligt projekt med. Det är den här som man ser här nere. Här ser man vilka olika de har. Men den här var ju faktiskt superfin. Det måste jag säga. Mm. Okej, och sen så har vi någonting här då. Här har vi från Joycraft. Det är såna här, ja, vad heter det här? Det är ju en cutting stencil, alltså en die. Men den det står inte, men jag har glömt. Alltså, här ser man ju. Jag behöver inte ens förklara. Den liksom skär ut så att man kan dra upp den här flärpen och då kommer det en ny bild. Ser ni? Man har den bilden, men när man drar upp och ner flärpen så kommer det en ny bild. Såna här har ju de från Lanfan. Men jag har inte köpt den, för att de är rätt så dyra. Och jag har inte känt att jag är i behov av det. Så det var faktiskt jätteroligt att få den här. Nu vet jag inte om det här är så mycket mixmedia, men den var rolig att få, tycker jag. Så den ska vi absolut prova. Och här har vi då en liten julinspirerad stencil. Och den kommer från Creative Expressions. Ja, den var ju ändå lite gullig. Man vill göra något sånt där. Mm. Oj, och sen så har vi från Studio Light. Har vi 2 saker, har vi till och med. Här har vi Studio Light Fantasy Collection. Hoppas att vi ser. Så här får jag nog göra. Så kanske, till och med. Fantasy Collection Stamps. Och sen då har vi lite olika... är det bara stök eller är det maskrosor? Det får man väl ta lite grann som man vill. Vi har i alla fall lite blommor. Vi har lite swirls. Det står This is how magic feels. Undrar om det här är bara en scribbletext. Eller om det står som man kan läsa. Sounds ser jag där i alla fall. Nej, det ska vara liksom som en scribbletext, tror jag. Eller? Nej, vänta nu. Listen to the little sounds. Står det Future Lives? Nej, jag törs inte säga. Man ser i alla fall lite grann av det. Det kanske står bättre här. Nej. Väldigt svårt. Listen to the little sounds. Future lives us. It's a past. Står det? The symphony of love brought just be quiet and listen. Eller någonting. Ja, jag vet inte vad som står. Jag ska absolut inte hålla på och läsa när jag inte vet. Men här har vi i alla fall ett stämpelsätt. Och sen den här tycker jag var superläcker. Här har vi en läcker dam. De har lite... det är alla möjliga. Det är svampar och det är blad. Fantasy Collection. Så här kan jag göra. Titta. Den var väldigt stor om ni jämför med min hand. Här ser man bättre hur man kan färglägga den om man vill. Den var ju faktiskt superläcker, måste jag säga.
Jag vet också inte om det här heller är så mycket mixmedia, alltså just för mig. Men samtidigt, mixmedia för mig, det är ju liksom att göra tavlor och liksom hålla på med olika medium. Men mixmedia kan ju också vara en artgymnasida eller vad som helst. Och då passar ju de här jättebra också. Så det beror på hur man ser det. Sen så har vi någonting här från Studio Light. Då har vi Grunge, Cutting and Embossing. Så här är det också något sånt här som man kan ha som stök i bakgrunden om man vill. Och sen liksom är det väl som en liten sån här riven sida, va? Från ett kollegieblock. Det ser nästan ut som det här. Okej. Okay. Och sen så har vi mer från Nelly's Choice. Här har vi... det verkar vara sån här som man ska lägga på varann, va? Ja, precis. Det är väl för att göra... Den här måste vi öppna så att jag ser vad det är i. Det står ju layered stamp, så att jag fattar ju att man ska använda dem på varann. Vi har den först, den och den. Precis. Så vi har fått... Det är väl den här då kanske. Men det står väl. Vänta nu. Det är den här. Den är det. Den är det. Som man kan göra. Och den var ju väldigt fin, måste jag säga. Så då lägger man liksom layered stamps, blommorna och sen lite blad runt om och sen bladen och sådär. Och då kan man ju stämpla dem i olika färger om man vill, så har man det ju liksom klart. Okej, okay, lägger undan dem. Och sen så har vi någonting mer som också är layered stamps. Det är den här då, väldigt enkelt att räkna ut. Med olika blad och blommor och sådär. Den är också ganska läcker, måste jag säga. Passar ju jättefint på något kort. Okej. Okay. Och då tänker jag att jag använder mina färger från Alter nu till exempel. Som det som går i graderande färger. Hade ju varit jättefint. Och sen så har vi lite crystal stickers. Och det här är ifrån... vet inte. Det är något C här uppe. Ja, crystal stickers. Jag vet inte riktigt. Men det är liksom som stickers de olika bokstäver. Hoppas att ni ser där. Mm, okej. Okay. Jag tänkte, vad är det där? Det ser ut som en katt, men det är nog J. och sen har vi en stencil från Dutch Dubadoo. Och här har vi väl en snäcka, va? Conch A4 står det bara. Art Conch A4. Jag tycker att det här ser ut som en snäcka, eller vad tycker ni? Jag är ute och cyklar. Och det är väl en sån här som man kan... man ritar ut och sen skär man ut och då gör man sin egen kortbas. Som en snäcka då, måste det ju vara. Okej. Okay. Ja, lite spännande måste jag säga. Och nu var det slut i kartongen. Nej, det var det inte alls. Det var inte alls slut i kartongen, hörni. Det var några mer sån här texture-stämplar som är liksom som... pennsträck eller färgmärken liksom. Penselsträck heter det väl, för att vara exakt. Okej. Okay. Hmm. Ja, nej men det var roligt faktiskt att öppna den här kartongen. Den har stått länge på min byrå i sovrummet. Och jag tänkte att den där måste jag öppna. Men det var väldigt mycket blandade grejer. Jag känner mig nöjd. En del saker kanske jag känner att jag kommer att göra mig av med. Just för att jag har något liknande, eller det behöver inte ligga hos mig, utan jag kan sälja vidare det. Lägga bort eller någonting. Eller kanske ha i någon giveaway. Men det var ändå roligt att få en sån här som man kan... Oj, håller på att ramla. Som man kan göra till någon och dekorera liksom sidorna på. Formar, embossing folder, tejp. Vi fick mycket embossingpulver och lite dekorationer och sånt där. Ja, nej men overall, jag känner mig ganska nöjd. De här var ju väldigt fina. Måste jag säga. Väldigt läcker stämpel. Inte den där då kanske är läcker stämpel, utan det är en Dice. Och de här tyckte jag var faktiskt fina. Nu har jag tagit ur de här, så det är därför den ligger sådär. Vi fick blandat. Vi fick stämplar, vi fick stencil, vi fick någon typ av bas att jobba på. Vi har fått lim, färger, dekorationer, embossingpulver, inks. Ja, lite allt möjligt om det är så att man vill göra liksom något projekt. Det ska bli roligt också att prova den här som jag sa. Multipurpose Gel Medium och se vad jag tycker om den. Väldigt sprakande färger som kanske är lite ovanliga. Känns väldigt så Halloween-aktigt. Men jag har inte dem, så att jag är superglad att jag fick några som inte har. Och de här var faktiskt roliga att få, måste jag säga.
Ja, så overall är jag nöjd. Det var roligt att få ett litet överraskningspaket. Jag kanske hade önskat, om man nu tänker att man köper en mixmedialåda, så kanske man tänker att man får mer till just det som jag tycker är mixmedia. Och det är mycket färg, paster, embossingpulver, precis som, eller nej, egentligen inte. Färg, paster, artstones, dekorationer för att kunna göra struktur och lite sånt där. Det är mixmedia för mig. Men samtidigt, det här fungerar ju bra både till kort och mixmedia, så för mig gör det absolut ingenting. Men det var det. Hoppas att ni tyckte det var roligt att titta, och sen så ses vi i nästa video.